Hejsan, jag ska visa er hur ni använder en kalender i First Class tillsammans med eleverna för att underlätta planeringen. Jag har skapat en kalender. Det är någonting jag som administratör gör. Jag la den här under gymnasieskolans personal och personalkalendrar. Här ligger en kalender som heter 08ESA. Det är ju en lång väg in för att nå den här kalendern och därför ska jag ta och börja med att skicka ut den till mitt skrivbord så jag får en kopia där. Högerklickar jag på den och trycker på skicka till skrivbord. Så kan jag ta och stänga alla de här fönstren. Och nu ligger det visserligen utanför bild, men då tar jag och drar in den här kalendern. Där har jag den. 08ESA. Jag öppnar kalendern och ser att här har jag en veckovy. Jag kan även ställa in en månadsvy om jag tycker det är roligare. Eller en arbetsvecka eller en dag. Nu väljer jag vecka, mest på grund av gammal vana. Jag ska lägga in en ny händelse och precis som med allting i First Class så finns det flera vägar in. Man kan trycka här på nytt och då får man upp en händelse. Jag kan också, ska vi inte spara den för jag ska visa flera exempel, också välja en dag, klicka på den dagen som är aktuell. Vi kan ta den 9:e här. Högerklicka och välja ny händelse. Samma effekt. När jag får upp den aktuella händelsen så vill den först ha en beskrivning. Redovisning. Plats ska den ha också. Sal 201. Jag kan också här välja en färg om jag vill färgkoda alla mina händelser, allting som jag har ska vara orange till exempel, eller alla redovisningar ska vara orange. Det kan ni komma på ett system själva. Den ska inte börja klockan 8. Men det ska börja med en annan lite senare tidpunkt. Då finns det ett par sätt att ändra det här med tid och datum. För det första så kan jag göra så här att jag bara för markören över. Då ser ni att den ändras från en pil till en liten klocka. Och håller jag nere vänster musknapp och drar upp och ner så kommer den att förändras. Samma sak gäller även datum om jag vill. Håller ner vänster musknapp och bara drar. Tycker ni detta är krångligt så kan man alltid klicka på den och då får man fram en kalender här där man kan skriva in saker och ting istället. Detta är också enklare om man har lite udda tider för klockan är förinställd på att visa kvartar bara. Ska jag ha någonting som börjar 9:40 så får jag nog skriva in det själv. Trycka OK. Sen vet jag att den ska vara till 11:00. Om den här händelsen ska ske vid mer än ett tillfälle, jag kanske ska ha en serie redovisningar 3 veckor i rad, så ska jag inte behöva skriva in varje händelse utan då kan jag gå in här på fliken avancerat och upprepa detta. Jag har samma klass vid samma tillfälle varje vecka. Varje vecka och så repeterar jag den fram till den 23. Så är det 3 veckor jag ska ha där. Trycker OK. Och då kommer den dyka upp vid alla 3 tillfällena. Jag kan här även skriva in en beskrivning, vad det hela handlar om alltså. Gäller kapitel 10 i boken och nu ska jag dessutom bifoga en liten grej här.
Så. Jag vill nämligen bifoga ett dokument eller en fil av något slag. Och då klickar jag på bifoga här uppe. Väljer den fil jag vill ha. Och då finns den bifogad här. Jag kan alltså göra samma saker här som jag gör i ett mejl. Hela det här fältet här nere kan jag redigera. Jag kan även göra på följande sätt. Vill jag ha en länk här. Jag har skapat en länk där eleverna, om man klickar där, så kommer de till SVTs hemsida. Nu känner jag att jag är nöjd med den här händelsen och klickar då på spara. Så dyker den upp i kalendern. Händelsen finns ju då inte bara på den 9:e utan den ska finnas på 2 stycken fredagar till. Och det ser jag, här står redovisning, redovisning, redovisning. 9:e, 16:e och 23:e. Nu är det väl på det viset att jag kommer överens med eleverna att vi tar bara den 9:e och 16:e. Den 23:e då skulle de hitta på någonting annat. Då kan jag gå in här och klicka på den. Jag kan redigera vad jag vill. Kanske så att ja, vi kan ska hålla på så länge den vid det datumet. Då kan jag dra ner den. Och då bara på till 10:30. Spara och stäng. Då ställs frågan här, eftersom att det är en repeterad händelse. Vill jag ändra alla? De framtida eller den aktuella, och det är bara den aktuella jag vill ändra i detta fallet. Så har den fått en annan sluttid. Vilket vi ser här. Det står 9:40 till 10:30. Hade jag velat stryka den här händelsen helt och hållet så kan jag högerklicka på den. Och syns inte i bild, men finns ett alternativ som heter ta bort. Vill du ta bort det markerade? Ja, det vill jag. Så. I de här kalendrarna har ni som är lärare ganska höga behörigheter. Ni kan alltså gå in i varandras händelser och redigera. Ni kan inte plocka bort varandras händelser, men ni kan gå in och ändra i dem. Så var försiktiga med den biten. Vill ni skydda händelsen från att redigeras så kan ni högerklicka på den, gå in på egenskaper och bocka i endast läsa. Trycka OK. Då innebär det, ja, det syns inte i det här läget, men det innebär att andra inte kan ändra i de här olika fälten utan bara iaktta det. Eleverna kan aldrig gå in och varken skriva i kalendern eller ändra i händelserna. De har inte behörighet till det. Ja, det här var en liten introduktion till hur ni kan använda en kalender för att underlätta planeringen ihop med eleverna. Har ni några frågor så är ni välkomna att höra av er till mig, Fredrik Håkansson. Hoppas allting fungerar nu. Lycka till!